Tjena igen, så tillbaka med en ny video. Det är episod 3 av Timbro IK GM-modet. Missade ni förra videon, borde ni checka in den tycker jag, för vi simulerade hela säsongen körde vi igenom. Trade deadline, det kom in tog en spelare och allt möjligt, och vi tog oss till slutspelet. Vi kom in på en fjärde plats, vilket jag ändå är nöjd med. Skellefteå vann, Färjestad, Frölunda var före oss bara. Och Malmö och Oskarshamn kom sist i ligan. Så vi får väl se nu då. Så nu ska vi gå igenom play-innen och sen ska vi köra första slutspelsrundan då. Patrik Karlqvist vann poängligan totalt sett. Han gjorde bara 9 poäng på 19 matcher när han kom in här. Och det var någon som kommenterade också att så jag är märkligt att Patrik Karlqvist spelar Timrå när han är liksom Modo, han är på Modo. Och det kommer nog bli mycket sånt på det här GM-året. Det kommer nog bli många spelare som man känner att man förknippar väldigt mycket med ett lag och sen liksom hamnar med ett annat lag. Som till exempel jag såg innan att typ Frölunda ville trada bort Joel Lundqvist, och liksom det kommer nog bli mycket sånt. Men det är nog bara, det är nog bara så det är liksom. Så det är, får man väl bara ta. Men så här ser vårt lag ut. Stabil, just det, just nu har vi också Dahlén är skadad. Så den är ju lite tung, så det, han går liksom en kamp mot klockan för att hinna med första slutspelsmatchen. Men vi går väl in direkt och simulerar de här play-in-matchen. Det är alltså Leksand, Linköping, HV mot Växjö. Så Dahlén är tillgänglig, härligt, då var det ingen fara där inte. 1-1, 2-0, och det är, vem är det som tar? Det blir Växjö, gå vidare. Och 2-2, jävlar vad lång den här var. 3-2, 3-2 Leksand. Verkar som Leksand gick vidare, nej. Jo, där, Leksand mot Skellefteå i en kvartsfinal, det ska vi se. Jag tror det blir Örebro, det var nog klart sedan innan vi ska möta dem, så här ser det ut. Timbro, Örebro, och vinner vi den då är det någonting mellan Skellefteå och Leksand i en semifinal. Men vi kollade ju in Örebros lag och det såg ganska bra ut. Jag vet inte om jag visade poängligan i hela SHL förra videon, jag tror inte jag gjorde det faktiskt. Så vi kan göra det i början, vem som vann hela poängligan i SHL. Det var Robert Rosén på 48 poäng, 8 mål bara, 40 assist. Inte illa. Ryan Lasher drar upp Bromé, Pettersson, Tamberlin, Ray, ja okej, okay. Det är väl de gamla hedliga spelarna liksom här uppe. Backar, Klok, Wallinder, Puda ser där uppe, ja men det ser väl stabilt ut. Ser stabilt ut, vi hade ingen riktig spelare som var där uppe, vi hade ju Karlqvist 37 poäng en bit ner. En bit ner, men då går vi in på Örebros lag då, visa kedjor. De hade ändå, de har ju ett ganska bra lag. Så det kan nog bli jämnt det här. Bromé, Mili, Emil Larsson, Palmu, Abels, Eklin. Det ska också bli lite intressant med Leo Karlsson, för han kommer ju gå i draften. För man kan ju inte ta bort draften, så det kommer ju bli draften i sommar. Jag vet inte riktigt om det kommer bli så här, Skellefteå väljer Leo Karlsson. Ja, då kommer han försvinna till Skellefteå. Ja, det kommer bli lite konstigt det där. Men vi får se hur det blir. Vi kör som det, vi kör, vi tar det som det kommer liksom. Och sen har vi Filip Holm, Näckive. Ja, nej, men det är ganska bra lag får man säga. Och sen har de ju såklart en rot i kassen, ja. Så de har inga skador tror jag inte. Verkar inte som de har någon skada alls. Så vi ska stoppa in Dahlén i första kedjan nu bara. Och sen kör vi igång. Då kör vi igång då. Dahlén är med i första. Vi går väl in i första matchen mot Örebro. Kom igen då boys, simulera. Jag tror ändå vi har en ganska bra chans att gå vidare den här omgången. Kommer vi skippa första? 1-0. 1-0 direkt, alltså Palmu sätter den. 1-0 Örebro, skotten ganska jämna ändå. Halloran sätter den, 1-1. Härligt, härligt. 2 Halloran, okej. Okay. Kingen, jag tror han är i tredje eller om han hamnar i fjärde. Jag tror han är i tredje kedjan. Han är nere i tredje kedjan. Gör dubbel Eronen, men kolla nu. Nu snackar vi 3-1. 17-13 skott, mycket bra andra period av Timrå här. Och vi går in i för tredje perioden, 3-1. Det här ska väl inte kunna gå att tappa, hoppas jag. Leder skotten. Boxplay, kom igen nu gubbar, vi har ett bra boxplay jag tror i alla fall. Powerplay då, kan vi sätta spiken i kistan? De gör mål i powerplay, Bromé sätter den, okej. Okay. 3-2, kom igen snälla, håll ihop nu. Kom igen, 2 minuter, 1 minut.
30. Bra, där vi vinner första matchen. Den är så viktig. Den är så viktig. Vi vinner första med Halloran, Jakob Johansson. Per Järvi med två assist också. Johansson 93,9 räddningsprocent. Ja, men det är ju underbart. Det är underbart. Vi tar första matchen. Nick Halloran, stjärnan alltså. Okej. Okay. Ser också Skellefteå tar ledningen med 1-0. Färjestad leder 1-0 och Frölunda leder mot Rögle. Kom igen då. Andra matchen. Så tar vi den här. Då. Ja, men då har vi okej, Eriksson, Mili och Öberg sätter 2-1. Kom igen då, vänta lite, på gånger 8 tiden. Och det är två Karlqvist. Kolla in kingen, vi plockar Leo Karlsson sätter. Men Karlqvist gör bara allt i mål. Det hoppas vi att han kommer igång där. Första kedjan har varit lite så där. Kan man hoppas på mer kan du tycka. Kan vi få en, vi leder skotten. Det brukar vara en ganska bra indikation att powerplay, kom igen, powerplay. Powerplay verkar inte vara så himla bra. En minut kvar. Okej, okej, två perioder. Vi ligger bara under med 3-2, ett skott. Vi har nästan dubbelt så mer skott än dem. Så kom igen, kan vi få det här. Ta det till övertid kanske, någonting. Ett mål, 30 skott. Någon Dahlén, Lander, Hansel, någon Hultström, Karlqvist, hallå, Halloran, Hartman. Nämen, gör mål. Där, Per Järvi. Och vi tar det till 37 skott skjuter vi. Vi tar det till overtime. Ja, game 2. Det står 1-0 till Timrå totalt sett. Det är 3-3 i matchen. Lyttinen kliver in. Oj, vi får ett skott direkt. Lyttinen, oj, oj. Ja, men det är nära direkt. Det är ju så nära direkt, Bromé. Vi är ju såklart låsta som tränare. Kan vi, jävla vilken stor rink det känner man nu. När man kör GM-mode på... På mitt andra game när jag kör med Anaheim Ducks, då är rinken som är klart mindre. Nu känns rinken extremt, så vi tar byte direkt då. Jag hann inte ens med, jag har ett jobb och det är att sköta byterna. Taktiken brukar alltid vara bra att bara köra aggressivt. Nu då, Näcke bara glider in. Ja, men det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. Man fortfarande första kedjan inne. Stora ytor här. Stora ytor, de kommer ju bara kunna rulla runt. Hoppningsvis kan vi ta pucken. Oj då. Oj då, Lyttinen nu då, Pettersson kommer in med speed. Kan vi ha vid Dahlén? Man blir pokecheckad direkt. Man vet ju inte, man vet aldrig hur långa sådana här kan ta heller. Hultström, Verin. Nej men, ska det vara så svårt? Kan vi, nej vi kan inte ta ett byte nu. Vi är fortfarande i andra kedjan inne med. Oj vad långsamt de Jakob Johansson, vi tar in tredje kedjan. När vi tar, kör, satsar hårt. Första kedjan går direkt in igen. Jaga pucken, offensivt, aggressivt. Totalt anfall. Tre högt. Kör brett. Så där blir de bara. Eriksson bra där. Eronen. Karlqvist. Nu då kan vi få. Nu då passa in och skjut. Och han tar slag. Gjort han tar in. Ta slagskottet direkt. Nu då Eriksson. Nu då. Eriksson. Karlqvist. Åh. Oh, en rop med en räddning. 12 minuter kvar. Fortsatt 3-3, det är några chanser, men Stanley Cup playoffs har inte riktigt kanske de. Första kedjan fortfarande inne, kan vi få en teckning vinst här, det hade varit viktigt. Holm, ta pucken ut lugnt och sansat, Abels, ta bågarna, jag vet inte vad de håller på med. Ja, man får ju verkligen se alla svagheter som finns då i datorn här när man ser oss här, möter varandra nu då Eriksson. Nu då, Karlqvist, över kanten. Där ja, Dahlén, Dahlén. Passa inåt, oj, slagga. Nej. Karlqvist på läget. Andra kedjan kliver in, första backboard in. Hur sätter han inte den där? Hur sätter han inte den där? Ja, det vet jag inte. Karlqvist med drömläge. Drömläge, 9 minuter kvar nu då. Kom igen då, jag vill ju ha ett snabbt mål. Jag har ju ändrat lite inställning, så alltså jag hade hoppats på att det skulle bli ett mål snabbare, men ja, man vet ju aldrig med sån här. Lyttinen vänder om. Ja, det är rutinerat. Vedin kommer fart över landet. Pettersson! Men för fasen, sätt den bara! Enrot. Stabil som alltid. Stabil som alltid. Tredje kedjan kommer in. Hoppningsvis kan vi göra någonting. En teckningsvinst hade ju varit någon. Hade varit någonting, men vi har inte vunnit en teckning känns det som. Vi har förlorat allt. Vi har på hög press, men det känns inte som att de kör så hög press faktiskt, om jag ska vara helt ärlig. Släpper in dem i zon.
Jag är nära. 3, 1, 2, 2 aggressivt tror jag nu då. Åker vi in. Kan vi få en bra pass? Eller torskottet då! Han missar mål! Han missar mål! Han missar mål! Nu då. Slaggan. Eriksson. Oh! Men det tar åt honom. Fan nu då. 91. Per Järvi. Per Järvi, gud förbannat Per Järvi. Du hade pucken men du tappar den. Långt byte nu. Oj, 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 vad långsamt det går. Eronan, det går sakta i hörnan. Nu då, Per Järvi. Oj, oj. Lundin. Nu då. 2 minuter kvar bara. Han åker förbi nummer 13. Nu då, Halloran. Nej, men vad är det där för pass? Första kedjan in. Ta ett byte. Kanske inte det bästa bytet, men första kedjan kommer in. Det kanske tar ännu längre tid bara för det är stor rink här nu. Karlqvist kommer in igen. Han hade ju drömläge senast han var inne. Kom igen och bra passning. Hansel. Kan vi föra dem till Dahlén? Okej, vi har pressen känner jag ändå. Vi har pressen. Den där måste vi. Nej, de vinner pucken där nere. 1:30 går. Det känns som att ni kan hålla på hur länge som helst här. Det brukar vara en bra idé tycker jag. Nu då, Karlqvist. Passa pucken. Åh, vilken passning. Dahlén kommer med fart. Nu då! Hansel får drömläget. Han får drömläget. Och nu är vi trötta gubbar. Nu är vi trötta. Och nu har vi inte gjort byte på länge. Åh nej. Kan vi få pucken att ta ett byte? 1 minut kvar. Det känns som det har varit 1 minut kvar hur länge som helst. Nu då. Nu tar vi ett byte. In med andra kedjan. Karlqvist är fortfarande inne. In med andra kedjan gubbar. Karlqvist. Kan han få ett skott eller någonting? Ta ett skott. Yes! Let's go! Eronan sätter det. Och vi vinner. Andra matchen. 2-0 i matcher. 4-3 i den här matchen. Ja, det är så viktigt. Det är så viktigt. Och vi har 2-0 i matchen. Oj. Det var viktigt det där. En förlust där, det hade varit tungt. Det hade varit riktigt tungt. Elmeri Eronen, jag vet inte hur den gick in i den. På något sätt blev det mål. Jag vet inte, Enroth kändes som han räddade allt. Men vi tar vinsten. 2-0 i match. Som sagt, 2-0 i matcher. Nu går vi in i tredje matchen här. Vinner vi här, ja men då har vi ju grymt läge inför den här serien. 2-0 är fortfarande ett riktigt bra läge. Vi skippar första. 2-0, Karlqvist och Vedin. Mycket härligt. 2-0. Filip Holm sätter dit den direkt. Vi har 7 skott, 2 mål. Känns ändå ganska bra. Larsson sätter dit. Det är 2-2 i bröstet. Det vände väldigt fort det där. Pettersson, så där ja. Eneroth är mänsklig ibland då. Kom igen då. Skotten leder. Det känns som att vi leder skotten alltid. Boxplay, kom igen då. Boxplay. Det är viktigt. Inför tredje perioden nu. Vi leder 3-2. Stabilt försvarsspel. Jakob Johansson får hålla tätt. Karlqvist kan gärna göra ett mål. Dahlén får gärna kliva fram och göra någonting nu. Alltså, han har inte gjort någon mål än. Vad jag minns. Nu leder om skotten här. Hultström av alla. Vilken viktig backförstärkning det var. Larsson, nej men gud. 4 minuter. Jag vill inte ha en overtime igen. Olli. Nej! Kan bli en lång video det här. Tredje matchen, vi är i overtime igen. Kom igen nu då, hoppningsvis kan det sluta lika bra som förut. Karlqvist kommer in direkt. Ta skottet också. Det är farligt, jag drog upp skridskoåkningen lite för båda. För mig och datorn som heter. Så hoppningsvis ser de lite snabbare ut nu. De såg riktigt tröga ut i förra matchen. Så jag drog upp det lite. Hoppningsvis kan vi se lite mer mål, lite mer snabbare så där. Kan vi hoppas, men man vet aldrig. Förlora teckningen, det är ju som vanligt helt enkelt. Kan vi få den där? Åh, oh, det var en Larsson, vilken indianare. Åh, oh, nej. Jag missar. Det var den sämsta passningen på blå linjen jag någonsin sett. Kom igen nu, Karlqvist. Kom igen nu, glid in, nummer 89. Hansen! Oj. Han slår på volley. Karlqvist slår in den på volley. Vilket mål och vi leder 3-0. 3-0 i matcher. Oj, vad viktigt.
Det verkar som vi var på bortaplan, såg det ut som. Det här mål. Hansen kliver in, tar och så på volley. Amen, kolla in grabben. What? Vilket... Jag måste ha en repris. Så, vi kommer in här. Karlqvist passar över till Hansel. Plockar upp den, skjuter ett ganska bra skott. På volley! Amen, kolla in grabben. På volley drar han dit den och det är 3-0 i matcher. Finns ju ingen anledning att ändra någonting. Karlqvist har 5 poäng på 3 matcher. Jag sa att jag var lite besviken på han första 19 matchen eller vad det var. Hade han bara 9 poäng. Men nu i slutspelet har han verkligen, verkligen liksom dragit upp en nivå. Vi leder 3-0 i matchen. Skippa första perioden. 1-0. Härligt. Stenqvist kommer in med en liten pinne där också. Fortsätter vi så, gubbar. Tar vi en 4-0 sweep. 5-3 powerplay. Powerplay måste vi kolla lite. Jag vet inte. Vi har inte gjort ett powerplay mål känns det som. Boxplayet känns också ganska stabilt. Mastomäki sätter dit 1-1. Aj, aj, aj. 5 minuter kvar av andra perioden. Och där har vi Halloran. Kliver fram. Kom igen nu. Kan vi ha ledning inför tredje? Det har vi. 2-1 ledning. Det är bara att fortsätta, gubbar. Det är bara att fortsätta köra på. Vi leder skotten som vanligt känns det som. 2-1. Kan vi... Jag vill inte ha någon jäkla overtime nu. Bara ta den här vinsten i mål efter 60 minuter. Det är ett långt boxplay. Jag vet inte vad någon drog upp en klubba i ansiktet på någon där. 5-3 minuter. 2 minuter. Håll ihop nu. Håll ihop. Håll ihop. 1 minut. Vi har det. Det är 4-0 i matcher. Det är 4-0 i matcher. Jakob Johansson spikar igen. 96 i räddningsprocent. Halloran tredje stjärna och vi är vidare. Bara så där. Så är vi vidare. Ja, jäklar vad skönt. Jäklar vad skönt. Jag trodde jag var lite nervös inför Örebro faktiskt. Jag trodde det skulle kunna gå lite hur som att vi simulerar fram till nästa motståndare. Vi får vila ett tag här ändå. Och det är... Nej, det är fortfarande inte klart vem vi ska möta. Vem är det? Det blir Skellefteå. Ska vi kolla in... vi vann 4-0 ändå. Jäklar vad nice. Karlqvist gjort mest poäng bland forwards. Halloran också. 4 poäng på Halloran. Dahlén ändå gjort 4 assister så det är bra. Per Jebra Hansel. Lander bara en assist. Det är ju lite sådär. Hallå där. Hultström gör det bra. 5 poäng. Mycket bra. Eronen med det viktiga målet hade han där. Ja. Ja, men det, målvaktsspelet har varit fenomenalt också. 4 vinster, 91,4 räddningsprocent. Känns riktigt bra, känns väldigt bra. Ska vi kolla in slutspelsträdet lite då. Ska vi se här. Det är Timrå mot Skellefteå. Och sen är det Frölunda mot Färjestad där. Så Rögle och Växjö och Leksand åker ut. Och Örebro, ska vi kolla in lite. Lite snabbt på Skellefteås lag. Skellefteå som vi vet vann ju ligan. Så de har ett bra lag skulle jag tro. De har ett väldigt bra lag. Skellefteå. Joakim Lindström. Per Lindholm. Oskar Möller i första. Det är bra. Tom Kunackle. Jonathan Jonsson. Rickard Hugg. Ja. Nej, det är ett riktigt bra lag. Simon Robertson också där. 67 bra lag. Har nog kanske gått upp lite. Ja, de är bra. De tog in Hjalmarsson också. Hjalmarsson och Pudas. Ja du. Och Salomonsson som kommer bara bli bättre. Ja. Det är ett bra. Och i målet har de väl Gustav Lindvall såklart. 73 overall. Någon skadad? Det ser inte ut som det. Ingen skadad där. Okej. Jag skulle väl säga att de har kanske lite bättre lag än oss. Vi har ju Dahlén som är bäst overall. Men de hade Pudas, just det. De hade Pudas som är 77 overall också. Så, men vi har ändå ett ganska bra. Kanske om vi verkligen krigar, gubbar. Verkligen krigar så kan vi kanske ta det här. Vi får se helt enkelt. De har ju Pudas. Ah, det blir tufft det här alltså. Men vi vann 4-0 mot Örebro i alla fall. Det får vi verkligen ta med oss. Sen tar vi Skellefteå i nästa video. Hoppas ni tyckte om den här videon. Får jättegärna tumma upp den. Subscribe om ni är nya här. Och tack för all support på de tidigare videorna också. Det är allting för mig. Så hej då.